Tja, det här blir en annorlunda video mot vad jag någonsin har gjort tidigare. Det är så att jag igår kväll snubblade över den här videon av Magnus Midtbo, norsk, där han gör FBI's fitnesstest, vilket är typ deras intagningsprov. Och jag blev fruktansvärt sugen på att prova själv, så jag tänkte att jag lika gärna kan dokumentera det. Provet innefattar sit-ups, där man ska göra maximalt antal sit-ups på en minut. Sen har vi en sprint på 300 meter. På tid då förstås. Sen har vi push-ups, alltså armhävningar, där du ska göra maximalt antal armhävningar. Det går inte på tid. Sen har vi en 1.5 mile run. Och det är då... Jag räknade ut det här. Nej, det gjorde jag inte. Jag googlade det här. Det är 2400 meter. På tid. Och så har vi pull-ups. Där du också ska göra ett maximalt antal. Inte på tid. Yes, så ligger det till. Tack Simon. Får jag bara inflika att för att klara det här testet så ska du få minst 12 poäng på de 4 första momenten. Och är det så att du får 0 på något av dem så har du misslyckats. Det här var något som jag inte riktigt var medveten om när jag gjorde det här. Men no spoilers. Det femte momentet, pull-ups, ingår i ett annat program inom FBI. Och då ska du ha minst 20 poäng totalt. Över till dig Simon. Yes, det är 2 juni idag, solen skiner, blå himmel och det är 20 grader. Så det känns som en helt underbar dag att ge sig ut på en liten challenge. Okej, första testet är sit-ups, så många som möjligt på en minut. Och om man stannar upp eller pausar och vilar så är man klar helt enkelt. Man måste ha fotsulan i marken och böjda ben. Händerna på axlarna och gå upp så långt att armbågen touchar låren. Okej, en minut börjar. För livsstil, ett smak som i Sissi. De gillar mig i mitt i, men natar i Expressen. Inget som var viktigt för att tala mig i pressen. Pulla med en sticky, får dem att hålla käften. Gå och fråga Blizzy, jag hatar och vad känner. Bränner dig som sticky, icke min vän. Andre han i pipi, han klarar ju sig själv. Jag har aldrig varit fitti, men du kan tagga hem. Om du bara visste, det skulle vara tyst. Om du bara visste, det skulle vara kyss. Hon sök mig nyss på dicken, som gav hon dig en kyss. Ach, ett typ en filter, han mäckar på en kurs. Jag vill inte ha en gun i min hand. Om jag måste dubbla maggen och åker snabbt fram. Öga för öga, tand för tand. Livet är gett åt eknos, det är sant. Jag och min broder, vi måste hålla band. Så jag sa till min moder, jag måste vara man. Gud var med oss, inte tjejtan. Och jag fruktar han som ser oss, ingen annan. Jag lämnar mig fred, min heder är helig. Och min broder, men kör det här på min spelning. Allt jag har, klart jag delish. Men rätt är rätt och fel är felish. Vad är det här för livsstil? Ett smak som i Sissi. De gillar mig i mitt i, men åter i Expressen. Det är slut snart. Oh. 47 tror jag. Men jag tappar räkningen. Säkert. Om jag gjorde 47 så gav det 4 poäng av 10 möjliga. För att få 10 så ska man göra fler än 58. Men nu i efterhand känner jag att jag hade kunnat gjort snabbare, gjort fler. Men, jag är nöjd. 47. Jag får kontrollräkna när jag kollar klippet sen. Men... Nu får jag vila i 5 minuter innan jag gör nästa. Det är ungefär 3,5 minuter kvar. Nästa grej är
300 meters sprint. Och jag är vid en 400 meters bana. Så det innebär att jag ska springa 3/4. Jag vet inte riktigt hur långt det blir. Och jag har 2 minuter på mig att lista ut det. Vi gör så att jag springer hela 400 meter. Sen får jag ta reda på i efterhand vart 300 meters gränsen gick. Det blir bra. Är det så att jag springer 300 meter långsammare än 55 sekunder, då får jag minus 2 poäng. Kommer jag under 51 sekunder får jag 2 poäng. Under 45 sekunder får jag 6 poäng. Och tar jag det här på 41 sekunder eller lägre får jag 10 poäng högsta. Men det är tufft, va? Eller? Jag vet inte. 1,5 minut kvar. Okej, skitsamma. Jag kommer göra så här att jag springer hela 400 meterna och sen drar jag av 25%. Då får vi rättvisa siffror ändå. Felicitet smoke som is easy. De gillar mig i mitt i men hatar i Expressen. Inget som var viktigt för att tala med impressen. Kolla på en sticky för honom att hålla käften. Gå och fråga Blizzy, jag hatar och vad känner. Men du är som sticky, icke min vän. Har du aldrig dipp i han tar just sig själv. Jag har aldrig varit en. 13 står det här. Då tog det någon sekund och pausa. Undrar hur mycket ni såg. Tröjan har blåst för sig. Okej. Det var i alla fall jävligt långsamt. Nej, vänta. Glömde bort att jag ska dra av 25%. Okej. Säg att det kanske var 1,12 då. Sen drar man av 25%. Jag ska se. Fuck. Oj, förlåt. 72 sekunder. Delat på. Nej, gånger 0,75. Det är 54. 54 sekunder. Ja, det är 0 poäng i så fall. Jävlar! 0 poäng. Ja, jag slapp -2. Men mer än 0 hade jag ändå räknat med. Vad tusan. Ja. Just det, vilan. Nu har jag säkert stått här 2 minuter. Så 3 minuter vila till. Så, timern är på. Vad jävlar, det där var jobbigt. Nästa moment är armhävningar. Så många som möjligt utan att ta tid. Ja, så många som möjligt helt enkelt. Men om man pausar eller vilar så är man klar. Och då är 0 poäng här då, är mellan 20 och 29. Så man vill gärna göra 30
eller fler. Jag tränade bröst igår, så det här kan bli tungt. Just då var det dags. Så många här pallar. De vill ha mer än en miljon på banken. Alla röstar rött men hatar ändå skatten. Ingen vill bestämma men alla vill ha makten. Några bor i stan men de kallar det för trakten. Jag är likadan men jag sätter mina chanser. Ingen kommer in, nej, vad jag känner vakten. Inget är för sent men försöker vara tapper. Dricker bara rent, ingen mjölk i mitt kaffe. Min kompis är förlorad, han har snortat upp en årslön. Nu står svarta bilar utanför honom på natten. Alla går med cykelbyxor nu på festivaler. Alla jagar följare men vem ska leda packet. Är jag bättre själv, kör för fort bakom ratten. Kysst varenda tjej snart i Stockholm som är vacker. Kan knappt gå ut, måste se mig över axeln. Hela stan vaknar innan jag har gått och lagt mig. Jag är ett barn av vår tid, skulle jag bryta mig fri. Vad bo i andra hand, mitt enda alternativ. Jag bodde upp hos någon, nästan som kollektiv. Och våra grannar från Italien, de är kvar. Var det 37 eller 38? Jag minns inte. Fan vad jobbigt. Men det var bra, tror jag, för att vara mig. Jag kan fan inte minnas att jag har gjort så här många någonsin. Så är vi nöjd. Vi ska se då vad det här gav mig. Ja, mellan 33 och 39 så är det 2 poäng. Men det tar jag. Jag kan inte prata. Men fan, om jag nu gjorde 38, då hade jag ju kanske kunnat nå 40. Men det ger bara en poäng mer. Så. Ja, en poäng är mycket. Nästa challenge här då är 1.5 mile run. Och då räknade jag ut, nej, googlade som sagt, att det är 2,4, jag vet inte om ni ser, kilometer. 2,41. Och det är 6 varv på den här banan. Ja. Sex varv. Fan, tog det längre än en minut förra gången jag sprang hit för? Det är fan långsamt alltså. Eller? Är det långsamt? Fan, 6 varv. Ja, ja. Och då ser vi här att tar det längre än 12 och 25 så får jag 0 poäng. Det vill vi undvika. -2 är oacceptabelt såklart. Men det fattar ni. Ah, 1 minut vila kvar. Jädrar, det där tog. Okej då, 6 varv nu då. Då behöver jag hörlurar. Där, nu är det dags. Jag kommer. Jag är en vän som hävdar att de vet vad kärlek är. Men han prenumererade på klamydia brev. Och varje onsdag gick han ut och då med säkerhet. Så vaknar han upp varje torsdag utan här har ingen känt någon. Alla är din bästa vän.
vatten tills de kastar dig till gamarna för att hugga dig i ryggen sen. Men alla vill vara vd, ingen vill till BB. Alla skriver horungen barn i sitt CV. Alla vill vara äkta, pojkarna gör snedsteg. Någon köper sex och en gråter ut i TV. Åh, yeah. Oh, shit. Så på. 11:09. Klockan är in på. Och ni kan se att jag är väldigt ojämn. Första varvet 1,5 minut. Andra varvet 2 minuter. Tredje varvet 1:38. Fjärde varvet 2 minuter igen. Femte varvet 2 minuter. Sjätte varvet 2 minuter. Så jag höll jämnare takt till slutet. Men det är nog naturligt. Jag springer inte så ofta. Och då är det svårt att hitta sitt tempo. Jag går ju uppenbarligen ut väldigt hårt på 1:29. Och sen tar det stopp andra varvet. 2 minuter. Men 11:09. Det känns bra. Vi ska se. Okej, nu ska vi se. Oh, det är 4 poäng. Det får man vara nöjd med. Faktiskt. Jag fick väl 0 poäng på förra löpgrejen. Men det börjar jag ändå känna nu att jag kunde gjort bättre. Där gick jag ut för långsamt. Ska man bara springa ett varv, då ska man ju verkligen maxa hela vägen. Okej, sista övningen är pull-ups. Jag vet att jag vanligtvis på en bra dag kan göra 12, 13, kanske 14 stycken. Skulle jag klara 12 idag, 12, 13, så ger det 6 poäng. Så vi håller tummarna att jag är uppe på de nivåerna. Det är några regler vi ska förhålla oss till. Vi vill hålla axelbrett, eller lite bredare till och med. Vi får inte pendla med benen för att få hjälp. Och vi får heller inte stanna upp och vila under repetitionerna. För livsstil, gött smoke som i CC. De gillar mig i mitt team, men hatar i Expressen. Inget som var viktigt för att tala mig i pressen. Pull up med en sticky, får dem att hålla käften. Gå och fråga Blizzy, jag hatar och vad känner. Bränner dig som sticky, icke min vän. Andre han i pipi, han tar ju sig själv. Jag har aldrig varit fitty, men du kan tagga hem. Det var ett gränsfall att jag lyfte fötterna lite, men det var ändå ingen pendling, så jag tycker de var godkända. 13. Och om jag minns rätt så ger det 6 poäng. Okej, jag har varit iväg och köpt en korv, fått lite vila och kollat igenom videorna för att kontrollräkna. Så jag tänker att jag går igenom mitt resultat. Första övningen, sit-ups. Då gjorde jag 46 stycken. Det ger mig 4 poäng. Helt okej. Övning nummer 2 var 300 meter. Och där, med min märkliga uträkning då, så landade jag på 54 sekunder. Vilket ger mig 0 poäng. Här är jag lite besviken och jag känner att jag hade kunnat springa snabbare.
Jag känner också att mitt sätt att räkna där med att dra av 25% är till min nackdel. Så om jag verkligen skulle springa 300 meter bara, så är det bättre. Så skulle jag springa snabbare. Jag tror ni förstår vad jag menar. Tredje övningen var armhävningar och där gjorde jag 37 stycken, vilket jag är väldigt nöjd med. Och det ger mig 2 poäng. Lite snålt kan jag tycka, men jag kanske är klen, jag vet inte. Men 2 poäng i alla fall. Jag tror ändå att det var personligt rekord för mig, så jag är väldigt glad. Tredje övningen var att springa 2400 meter, vilket jag gjorde på 11.09. Det här ger mig då, jag var strax under 11.09 ska jag säga, så det här ger mig 4 poäng. Och här är jag precis så att jag klarar 4 poäng. Så jag måste springa hela halvminuten snabbare nästan för att få en poäng mer. Och det hade jag nog inte pallat. Så jag är nöjd. Så dessa 4 tillsammans ger mig en total på 10 poäng. Sen hade vi bonusövningen, pull-ups. Och där gjorde jag 13 stycken. Vilket ger mig 6 poäng. Den är jag också nöjd med. För jag har nog som mest gjort 14. Det var det helt enkelt. Jag tänker att jag gör det här igen någon gång. Och ser hur mycket jag förbättrar mig. Eller försämrar mig. Ja, det där var ju en flopp på alla möjliga sätt. Så det är faktiskt så att jag gav mig ut bara 3 dagar senare. Och gjorde samma grej igen. För bättre än så där kan jag. För helvete. Ursäkta språket. Okej, så vid andra tillfället då gjorde jag 52 sit-ups istället för 46. Och fick 7 poäng. Sen sprang jag 300 meter på 49,4 sekunder istället för 54 sekunder. Det gav mig 3 poäng. Jag gjorde sen push-ups, 32 stycken istället för 37. Så det var en försämring. Fick 1 poäng. Sen sprang jag 2400 meter på 11.05 istället för 11.09. Det gav mig 4 poäng. Och slutligen gjorde jag 13 pull-ups igen, vilket gav 6 poäng. Så det här innebär att jag på de 4 första övningarna fick hela 15 poäng, vilket är godkänt. Jag fick poäng i alla moment. Och inklusive pull-ups fick jag 21 poäng, vilket också ger mig godkänt i det testet. Så nu kan jag sova gott på nätterna. Tack och adjö. Ingen skam. Glöm allt det där ni såg tidigare. Godnatt.